Då ska jag bestämma sannolikheten för att den inte är gul. Så vi tittar på antal gynnsamma då. Utfall. Och då inte gul, det är ju allting annat. Så då har jag en röd plus två stycken blå. Så det är tre stycken. Och antal möjliga utfall. Då har jag 1 plus 6 plus 2. 1 plus 6 plus 2. 6, 7, 8, 9 stycken. Så sannolikheten för inte gul blir då antalet gynnsamma utfall som är 3 stycken. Och möjliga utfall som är 9. Och 3 genom 9, både 3 och 9, tal som är delbara med 3. Så det här är detsamma som en tredjedel. Så sannolikheten för att ta en kula som inte är gul, det är alltså 1 på 3.